Ja, hej Carl-Johan Boberg, du är ny ordförande i tekniska nämnden, centerpartist. Du ska vara ordförande den här mandatperioden. Vad har du för bakgrund? Ja, bakgrunden är ju att jag har suttit med i tekniska nämnden i 2 mandatperioder tidigare. Jag är officer och jobbar anställd i Försvarsmakten och jobbar normalt sett som facklig förtroendeman för Officersförbundet och jag är även första vice ordförande för Officersförbundet. Och innan det politiskt så satt jag i socialnämnden innan jag kom till tekniska nämnden, men jag har suttit med här nu i 2 mandatperioder tidigare. Hur ser du på nämndens arbete då? Det är jätteviktigt att vi har en bred överenskommelse, att vi har en bra dialog. Jätteviktigt att vi pratar med medborgarna och har dialog med medborgarna och inte minst också med näringslivet. Att vi liksom hjälps åt att utveckla Gotland för alla oss gotlänningars bästa. Och då finns det ju utmaningar som du tycker är viktiga i nämnden. Kan du nämna något område som du tycker är viktigt? Ja, det absolut viktigaste och prioriterade, det är ju VA-frågan, vattenfrågan. Det har ju inte undgått någon. Vattnet är vårt viktigaste livsmedel och det är absolut högst upp på agendan. Och vatten handlade också till viss del idag. Ni hade ett ärende om SMA Mineral. Och det var egentligen ett remissärende som ni skulle svara på. Hur resonerade nämnden där? Kan du berätta om det? Ja, det var ett remissärende avseende deras täktansökan och där har vi en bred enighet i nämnden om att vi har ett antal frågor som vi behöver svar på. Det var inte att ta ställning för eller emot täkt, utan vi behöver underlag avseende vattenfrågan och det är vår viktigaste fråga där. Det handlar om vattnet. Ack så viktigt. Sen är det här en viktig fråga för gotlänningarna vidare avseende trafiksituationen och den vill vi också att man belyser mer ifrån SMAs sida. Ni var eniga idag, jag skulle säga det också, under hela nämnden. Det fanns inte en votering, eller hur? Inte en votering. Vi Så var vi har skapat gott klimat redan. Ja, det var nog hela nämndens förtjänst, alltså att vi verkligen hjälps åt allihopa. Och det tror jag faktiskt att nämnden känner att vattenfrågan som det är ett akut och ett alarmerande situation avseende vattenfrågan. Och där måste vi faktiskt ha alla hjälpas åt. Och det tror jag nämnden känner. Du lyfte vattenfrågan flera gånger nu och dessutom fick ni väl en dragning idag utav förvaltningschefen Patrik Granberg om vattensituationen och hur är den på Gotland? Nu ser det ut som att det är gott om vatten, eller? Det kan man ju tro, men det är inte så. Det finns en risk att det blir väldigt akut situation i sommar och då får vi utgå från värsta läget. Sen hoppas vi att vi inte hamnar i värsta läget. Men vi ligger ju nere på de här nivåerna som man har gjort på det lägsta året då 1976 hittills. Så att här måste vi bli ännu bättre. Gotlänningarna har blivit jättebra på det här med vattnet. Men allt kan bli bättre och vi behöver verkligen bli ännu bättre. Det här är en jätteviktig fråga. Och vi kan nästan flagga redan nu för att det blir bevattningsförbud över hela ön faktiskt från april månad är det tänkt. Ja, vi måste sätta in olika åtgärder, det vi kan göra. Bevattningsförbud, vi hoppas ju att ingenting händer utan vi till sommaren får igång Kvarnåkershamn som hjälper upp det. Men trots det så kommer det vara ett akut läge. En upphandlingsfråga som också berör många, det handlar om den nya akuten eller ombyggnad av nya akuten Visby lasarett. Där har ni bestämt vem som skulle få det jobbet. Ja, i första här med att titta vidare på hur vi går vidare och kostnadsberäkna och så vidare har vi då upphandlat det och det var Nybergs entreprenad som vann det. Jätteviktig fråga. Vi har en akut på Gotland ju som vi vet. Det är inte bara att stänga och bygga om utan det är ju samtidigt en hälso- och sjukvårdsverksamhet som ska bedrivas samtidigt som vi gör en om- och byggnad i det.